En av kritikerna är litteraturprofessorn Ebba Witt-Brattström som tidigare var gift med Horace Engdahl, en av ledamöterna som sitter kvar i akademin. Det är den, det är så att säga mörkermännen och deras gäng som har vunnit, och att akademin sluter sig i en mening och försöker att återgå till att vara det de var innan, vilket ju är fullständigt omöjligt. Krisen inom akademin har sin upprinnelse i övergreppsanklagelser mot den så kallade kulturprofilen som har kopplingar till ledamoten Katarina Frostenson, som även hon nu lämnar sitt arbete i akademin. Bråket skapar rubriken världen över och i sociala medier är reaktionerna starka. Många är kritiska mot att det är just de två kvinnor som fått lämna i spåren av något som började i MeToo-rörelsen. I akademin är nu bara 11 ledamöter kvar och enligt stadgarna krävs minst 12 för att utse nya medlemmar. Kungen har tidigare sagt att han är beredd på att ändra stadgarna, men Ebba Witt-Brattström tror att det nu blir svårt för dem som lämnat att komma tillbaka. Jag tror inte de kan göra det efter den här texten som Horace Engdahl skrev. Han förolämpade ju de här tre som gick ut ganska grovt.